21-29 eller 21-32. Ariella som jobbar och betalar i 1100 kronor i skatt. Det är 5% av vad hon tjänade. Hur mycket pengar tjänade hon? Så det finns två olika sätt som jag säger. Ska vi ta metod 2? Metod 1. Metod 1. Jag ska använda den här triangeln. Det här är andelen. Så har vi. Vad har vi? Vi måste ha. Vad är 5%? Det är andelen. Det är 5%. Eller 0,05 i decimal form. Hur får man det? Man måste dividera den med 100. Så får man 0,05. Och sen vad är 1100? Det är delen. Det är den som hon betalar. Jag hoppas att det är hon. Hon betalar till skattemyndigheten. Skatteverket då. Så det är 1100 kronor. Så, och sen vi har det hela. Förträck med hela, så dividerar vi delen med andelen. Så delen, dividerar med andelen i decimal form. Så har vi 1100, dividerar med 0,05. Om vi förlänger det här med 100, det går bra också med 20. Det går bra också. Ni får väl tänka varför jag säger att det går med 20. Så det här blir 1 egentligen. Men vi tar 100. Så har vi 11 med 4 nollor. Dividerat med 5. Så får vi 11 dividerat med 5. Det är 2. Så har vi 2 där, 10 där. Så har vi 2 igen. 22 000. Kronor tjänar hon. Och vi ska ta metod 2. 2. Så har vi andelen är 5%. Så 5% motsvarar 1100 kronor. Så 1% motsvarar, om vi dividerar det med 5. Vi dividerar med 5 så får vi. Vad blir det? 2. Sen 2. 220 kronor. Och 100%. Det vill säga 220 multiplicerar med 100 kronor alltså. Så får vi 22 med 3 nollor. Så 22 000 kronor. Så hon tjänade 22 000 kronor. Kronor.